Ja. Jag går in här lite. Nu är det lite mörkt, men vi tänder. Så ser det ut här inne. Och jag har precis avslutat tvättiden här. Det är väldigt viktigt att man gör rent. Det ser ut så här på det här sättet i alla fall. Toppmatar, vet du. Fina grejer. Jag tycker han står lite snett där, men nej. Nej. Så ser jag ut i spegeln här. Så ser min kamera ut. Väldigt fin modell. Den är grejt! Hej man, damen, den här. Min nya kamera. Den har HD och allting, va? Nej, men den... som ni ser, va? Om jag vänder på den här så... den är ganska käck. Och så kan jag visa hur man filmar med den. Oj, nu kommer jag in på finska också. Ja, det gör inget. Nej, men det är så här och så gör man på det sättet. Så. God dag! Nu är jag här igen. Och nu är det ett rykande program alltså. Oj, jag bränner mig nästan. Helt otroligt.